Radioteatern ger Liftarens guide till galaxen av Douglas Adams i översättning av Thomas Tidholm. Regi Bertil Goldberg. Andra delen, Den osannolika räddningen. I rollerna hör vi Anders Malmberg, Peter Hyttner, Jessica Sandén, Helge Skog, Lottie Ejebrandt, Björn Gedda, Ulf Isenborg och Ulf Johansson. Berättare Sven Wolter. Ute på kanten av det aldrig kartlagda bakvattnet till den gudsförgätna änden av den västra spiralarmen i vår galax ligger en liten gul sol som ingen någonsin tagit notis om. Kretsande kring denna på ett avstånd av ungefär 150 miljoner kilometer befinner sig en synnerligen obetydlig liten blågrön planet vilkens apbaserade livsformer är så osannolikt primitiva att de anser digitalklockor var någonting att komma med. Denna planet har, eller hade, ett problem. Nämligen att en stor del av dess invånare var olyckliga större delen av sin tid. Många lösningar på detta problem blev föreslagna, men de flesta handlade på ett eller annat sätt om cirkulerandet av små gröna papperslappar, vilket ju var ganska märkligt eftersom det på det hela taget inte var de små gröna papperslapparna som var olyckliga. Och så kvarstod problemet. Och många av invånarna var elaka och andra var det synd om, även om de som hade digitalur. Många blev allt mer övertygade om att de hade begått sitt första stora misstag den dagen de klättrade ner ur träden, medan andra sa att även detta med träden hade varit en dum grej. De skulle ha stannat i havet hela bunten. Och så en dag, nästan 2000 år efter det att en man hade blivit uppspikad i ett träd, bara för att han hade sagt att nog vore det fint om vi kunde bli lite snällare mot varann, satt en ung flicka för sig själv på ett café i Rickmansworth och insåg plötsligt vad det var som hade blivit så fel hela tiden. Och äntligen visste hon hur världen skulle kunna bli en bra och trevlig plats att leva på. Men tyvärr, innan hon hann med att gå till en telefon och berätta det för någon, blev jorden helt oväntat utplånad för att bereda plats åt en ny hyperrymdsautostrada. Och så gick den idén förlorad för evigt. Arthur Dent däremot har lyckats fly från jorden i tid tillsammans med en vän som till hans förvåning visat sig komma från en liten planet någonstans i närheten av Betelgeuse. Vännens namn är Ford Prefect, av skäl som vi kanske inte ska gå in på här, och de befinner sig nu båda i dödliga svårigheter som fångar hos kaptenen på ett vogoniskt rymdskepp. Alltså, lodingar, jag ska ge er ett enkelt val. Tänk efter noga, för nu gäller det liv eller död. Välj själva. Endera dö i den kalla, tomma rymden där ute, eller också talar ni om för mig hur bra min dikt var? Jag tyckte om det. Jaså? Oh ja! Jag tyckte särskilt att det metafysiska bildspråket var effektivt.
så. Och rytmiskt intressanta figurationer också som tycktes kontrapunktera. Kontrapunktera surrealismen i de underliggande metaforerna som en anspelning På det mänskliga i demogoniska. Demogoniska, ursäkta. I poetens medkänsla, va, som söker sig fram genom världsstrukturens medium för att sublimera det ena och transcendera det andra. Exakt. Och slutligen nå en symbios med den fundamentala dikotomin i det hela. Va. Och man lämnas ju med en djup och levande insikt i just det som dikten handlade om. Just. Så vad ni vill säga är att jag skriver poesi därför att bakom mitt elaka, sensokalla och hjärtlösa yttre skal döljer sig en längtan att helt enkelt bara bli älskad. Ja. Va? Var det så? Ja. Är det inte så att vi alla innerst inne, du vet... Ni har fullkomligt fel! Jag skriver poesi endast för att ge mitt elaka, sensokalla och hjärtlösa skal en chans att framstå i skarpast möjliga relief. Och ni ska kastas ut ur skeppet i vilket fall. Vakt! Ta sångarna till tredje luftslussen och släng ut dem bara! Ni kan väl inte slänga ut oss i rymden bara, vi håller ju på med en bok. Bostad tjänar inte till det där. Men jag vill inte dö nu, jag har fortfarande huvudvärk. Jag vill inte komma till himlen med huvudvärk, för då är jag jämt sur. Och ingenting blir något kul alls. Ni kan bara inte göra på det här sättet. Ja, kontrapunktera surrealismen i den underliggande metaforen. Ha! Döden blir ett allt för milt straff åt dem. Ja, men släpp mig din grobian! Ta det lugnt, Aslo, jag kommer strax på någonting. Motstånd tränar dig jättekär. Ja, men säg inte sådär, hur ska någon kunna upprätthålla sin positiva attityd om du säger sådär? Du pratar om positiva attityder, du som inte ens har fått din planet utplånad idag. Jag vaknade i morse och trodde att det skulle kunna bli en fin dag när man skulle kunna läsa lite och schamponera hunden. Och nu är klockan bara 4 på eftermiddagen, men jag är redan på väg att kastas ut i rymden från ett främmande rymdskepp 5 ljusår från de rykande resterna av jorden. Ja, men grips bara inte av paniken, du snäll. Paniken har inte börjat än. Det var den första kulturchocken. Ja, men tyst nu, för nu blir du hysterisk. Låtstånd, tjäna mig en tryggt. Du, ta en paus. Trivs du verkligen med det där? Jag menar, ger det dig ett fullt och rikt liv att klampa omkring och skrika och knuffa ut folk från rymdskepp? Jävla arbetssida. Men nu när du frågar sådär, så kommer jag att tänka på att det är ganska så tråkigt i tiderna. Fast jag gillar ju att skrika och sånt. Så här. Motstånd tjänar inte till! Visst, det där är du bra på. Den här typen håller på att kväva mig. Jo, men försök att förstå hans situation för unga pojken och allt han får göra är att klampa omkring så här. Ja, skrika. Verkligen spoil inte. Vad ska man annars göra? Sluta till exempel. Det verkar väl länge gå. Men det är ju bara början förstås. Det finns ju mer som... Nej, jag tror att om det är okej för er så ska jag nog gå och slänga ut först. Stopp nu, det var inte... Sen får jag skrika lite mer på ett annat ställe. Ja, men det var inte så mer. Lisa, jag! Hör på nu, det finns en hel värld som du inte vet någonting om. Jag har här till exempel, da-da-da-da, ljuvligt va? Rör inte det med någonting inom dig?
Jag ska gå och berätta vad ni har sagt för min moster. Syn, kunde ha blivit någonting av den där pojken. Nu sitter vi illa till, va? Ja, inte ser det bra ut. Har du tänkt ut någonting? Ja, men förutsättningen var att vi skulle befinna oss på andra sidan om den där dörren som just slog igen. Mm-hmm. Vad händer nu då? Den här luckan framför oss kommer att öppnas automatiskt och då kommer vi att trilla ut i rymden och kvävas på cirka 30 sekunder. Så var det med det? Vi ska alltså dö. Ja, men Arthur, vänta. Vad är det där för en knapp? Vadå? Var? Nej, jag bara skojar. Vi kommer nog att dö i alla fall. Ja, det är vid sådana här tillfällen när man sitter instängd i en luftsluss på ett vogoniskt rymdskepp tillsammans med en man från Betelgeuse och snart ska dö kvävningsdöden i yttre rymden, som jag önskar att jag hade lyssnat lite mer på vad mamma sa. Och vad sa hon? Jag vet inte, jag lyssnade aldrig. Liftarens guide till galaxen är en helt enastående bok. Så här börjar till exempel förordet. Rymden, står det, är stor. Verkligen stor. Ingen skulle kunna tro hur ohyggligt fantastiskt, vansinnigt stor den är. Man kanske inbillar sig att man har långt till apoteket. Men det är förstås bara som skrutt om man jämför med rymden. Och så vidare. Efter ett tag lugnar boken ner sig en smula och övergår till att berätta saker som man verkligen har nytta av att veta. Så till exempel berättas att om man fyller sina lungor med luft kan man överleva cirka 30 sekunder i rymden. Men att chansen att bli räddad inom denna tid av ett passerande skepp är en på två, upphöjt till 267 209. En siffra som på ett egendomligt sätt exakt motsvarar telefonnumret till en lägenhet i Islington där Arthur en gång var på en jättetrevlig fest och träffade en jättetrevlig flicka som han helt och hållet misslyckades med att få med sig hem. Trots att lägenheten, telefonen och framförallt planeten jorden nu är utplånade kan det ligga en viss tröst i att veta att deras minne på sätt och vis lever. I och med att Arthur och Ford faktiskt blev räddade efter 29 sekunder. Osannolikhetsfaktor. Kontrollera. Osannolikhetskoefficient. Oändligt minus 1. Faktorisera koefficienten. Främmande kolbaserade livsformer. Inta i galaktisk sektor. Koordinat Z9 bilag Z2. Där är du ju, Arthur. Jag sa ju att jag skulle hitta på någonting. Ja, visst. Vilken lysande idé du, som jag kom på att hitta ett rymdskepp och låta det rädda oss. Ja, det nu, vi hade ju inte en chans egentligen. Ja, men förstör ingenting nu, Arthur. Det funkar ju. Du, var är vi förresten? Jag vill helst inte prata om det, men det liknar strandpromenaden i Southend. Ja, det är verkligen en lättnad att höra dig säga det. Varför det? Därför att jag trodde att jag höll på att bli tokig. Du, tänk om vi inte blev räddade. Tänk om vi dog. Varför säger du så? Jo, när jag var liten då hade jag en mardröm om döden. Alla mina klasskamrater kom till himlen eller helvetet. Men jag kom till Southend. Du, vi kanske borde fråga någon vad det är som pågår. Vad säger du om honom där borta? Menar du han som kryper upp för väggen där borta? Han med fem huvuden? Just han. Mm. Ursäkta min herre. Ursäkta. Detta är Southend, något väldigt konstigt med det. Menar du att det där, att havet står stilla som en klippa, ja, medan husen rullar fram och tillbaka? Jag tycker det är jättekonstigt. Och nu kommer de med drinkar. 52 upphöjt till 100 000 fallande kurs. Vad var det? Det lät som någon sorts sannolikhetskalkyl. Du, det kanske betyder... Vadå? Jag vet inte riktigt säkert, men det måste betyda att vi är på någon sorts rymdskepp. Southend verkar vilja
smälta bort. Och stjärnorna virvlar omkring. Marken rinner undan. Det snöar. Mina ben svävar bort i solnedgången. Min högra arm har också trillat av. Hur ska jag nu kunna sköta min digitalklocka? Ford. Ford! Ford! En på två upphöjt till 45 000 fallande. Hallå, vem är det? Var är du? Vad är det som pågår? Och hur får man det att sluta? Koppla bara av och känn er fullkomligt trygga. Ja, men du fattar ju ingenting. Jag är fullkomligt trygg. Det är bara det att jag är en fullkomligt trygg pingvin. Och min kamrat här, han har snart inga armar och ben längre. Ja, men vi har fått tillbaka den nu. En på två upphöjt till 50 000 och fallande. Men visserligen lite längre än innan, men i alla fall. Hur vore det med lite information som omväxling? Välkomna till stjärnkryssaren Hjärtat av guld. Ni behöver inte låta oroas av någonting ni ser eller någonting ni hör. Ni känner er förmodligen en liten aning illamående just nu eftersom ni just har blivit räddade undan en säker död. Vid en osannolikhetsnivå av en chans på två upphöjt till 267 209, kanske ännu högre. Vi flyger nu på en nivå av en på två upphöjt till 25 000 och vi kommer att återta normalitet så snart vi klarat ut vad som menas med det. En på två upphöjt till 20 000 och fallande. Åh, för vi har blivit upplockade av ett skepp med den nya oändliga osannolikhetsdriften. Det är verkligen otroligt. Varför? Varför är det som händer? Får det ett oändligt antal apor där ute som vill prata om oss som ett nytt manus till Hamlet som de har jobbat fram kollektivt? Den oändliga osannolikhetsdriften är ett underbart nytt sätt att ta sig fram över de vidsträckta interstellära rymderna på bara en ingenting del av en sekund. Och utan allt tidsödande tjafs med hyperrymder och annat. Konsten att generera små mängder ändlig osannolikhet helt enkelt genom att koppla de logiska kretsarna hos en submesonhjärna av typ Bumblebee i 57 till en atomdriven vektorfifflare nedsänkt i en kraftig brown inverterad passivisator, det vill säga en kopp stark te, var naturligtvis känd och använde sedan länge för att bryta isen vid allehanda tillställningar genom att flytta samtliga molekyler i värdinnans underkläder en halv meter åt sidan i enlighet med teorin om det obeständiga. Många aktade fysiker vägrade ta ansvar för detta, delvis för att det innebar en nedklassning av vetenskapen, men framförallt för att de aldrig blev inbjudna till den sortens tillställningar. En annan sak som fysiker i allmänhet hade svårt för att klara av var sina ständiga misslyckanden när det gäller det oändliga osannolikhetsfält som behövs för att skicka ett rymdskepp mellan galaxens allra mest avlägsna stjärnor. Och slutligen deklarerade man surt att en sådan maskin vore totalt omöjlig. Så en dag skulle en ung student sopa upp i labbet efter några sällsynt misslyckade övningar. Han gick där och funderade ungefär så här. Om en sådan maskin var en faktisk omöjlighet, så måste den rent logiskt vara en ändlig osannolikhet. Allt jag behöver göra för att konstruera en är alltså att räkna ut exakt hur osannolik den är. Mata in siffrorna i den ändliga osannolikhetsgeneratorn. Ge den en kopp verkligt hett te och koppla på. Och så gjorde han det. Och han upptäckte att han hade lyckats med just det som alla misslyckats med. Att av absolut ingenting skapa den oändliga osannolikhetsdriften. Ännu mer förvånad blev han när han senare, efter att ha mottagit Galaktiska rådets stora pris för extrem fiffighet, lynchades av en pöbel bestående av aktade fysiker som slutligen insett att det enda de inte stod ut med var pigga och vakna unga studenter.
en på 5 och fallande, en på 4 och fallande, en på 3, 2, 1. Sannolikhetsfaktor 1 på 1. Vi har uppnått normalitet. Jag upprepar, vi har uppnått normalitet. Och allt som verkar egendomligt är från och med nu vars och ens eget problem. Koppla bara av, vi ska strax komma och hämta er. Trilja, vilka är det egentligen? Det är bara några typer som vi plockade upp ute i rymden. Sektor ZZ9, plural Z-alfa. Mm, gulligt av det, Triljan. Men tror du verkligen att det var särskilt klyftigt under nuvarande omständigheter? Jag menar, vi är liksom på rymden. Och halva galaxens poliskår är efter oss kanske fel om lyfta upp liftare. 10 poäng för god moral och medmänsklighet visserligen, med några tusen minus för att visa dumhet. Säg för att de drev omkring mitt i rymden utan så mycket som en smörgås. Du tycker väl inte de skulle få dö bara? Ja, inte direkt så kanske, men... Det var i alla fall inte jag som plockade upp dem. Skeppet gjorde det alldeles själv. Va? Medan osannolikhetsdriften var inkopplad. Omöjligt? Nej, bara ytterst osannolikt. Men bry dig inte om dem, det är bara några grabbar tror jag. Jag ska skicka ner roboten och kolla upp dem. Hörru Marvin? Jag tycker du borde veta att jag är väldigt deprimerad. Förskona mig. Här får du lite att sysselsätta dig med så slipper du tänka på det där. Det hjälper inte. Jag har synligen rymlig hjärna. Marvin. Okej. Okay. Ska jag göra? Gå ner till sluss nummer 2 och hämta hit de 2 främlingarna under bevakning. Och inget annat. Det kommer inte att bli roligt. Hon ber dig inte att ha roligt. Du ska helt enkelt bara göra det, förstått? Okej, okay, jag gör det. Bra, storslaget. Tack, tack. Ni blir inte nedtagna av mig. Nej då, Marvin. Det är så bra allting. Det vore inte så roligt för mig att tänka på. Tänk inte på det då. Var bara dig själv så blir allting bra. Säkert att ni inte blir ledsna. Nej, nej. Livet är som det är bara. Livet. Tala inte med mig om livet, är ni snälla. Jag står inte ut med den här roboten. Encyclopedia Galactica definierar en robot som en mekanisk apparat som konstruerats för att uträtta en människas arbete. Marknadsavdelningen på Sirius Cybernetics Corporation definierar en robot som din polar av plast, din kompis att ha kul med. Liftarens guide till galaxen definierar marknadsavdelningen på Sirius Cybernetics Corporation som en hög urblåsta skitstövlar som kommer att bli de första att ställas upp mot väggen när revolutionen kommer. Och med en fotnot om att redaktören är intresserad av att komma i kontakt med någon person som kunde tänka sig att ta över sysslan som robotkorrespondent. En lustig sak är att en upplaga av Encyclopedia Galactica som upphittats efter att ha trillat igenom ett hål i tiden från 1000 år in i framtiden definierar marknadsavdelningen vid Sirius Cybernetics Corporation som en hög upplåsta skitstövlar som blev de första att ställas upp mot väggen när revolutionen kom. Jag tror det här skeppet är splitter nytt, Arthur. Jaså, varför tror du det då? Du har väl förstås någon sån här skum liten apparat som kan mäta åldern på olika metaller? Nej, jag hittade bara den här broschyren på golvet. Så? Universum kan bli ditt. Vad var det jag sa? Hör på här. Sensationellt genombrott inom osannolikhetsfysiken. När skeppet uppnått oändlig osannolikhet passerar det genom varje tänkbar punkt i varje tänkbart universum samtidigt. Välj själv var du vill dyka upp nästa gång. Hela galaxen kommer att avundas dig. Det här är något för de stora grabbarna. Ja, det är i alla fall mycket trevligare än det där stinkande vågonskeppet tycker jag. Så här tycker jag att ett rymdskepp ska se ut. Glänsande vitt och rent och blinkande lampor och allting. Vad tror du händer om jag trycker på den här knappen? Du, jag tycker inte att du... Oj! Vad hände? Det tändes en skylt här där det står tryck inte på denna knapp en gång till. De skryter väldigt med datorerna här. En ny generation av robotar och datorer från Sirius Cybernetics Corporation. Nu med RMP. RM vadå? Riktiga människopersonligheter. Motbjudande. Det är motbjudande. Va? Motbjudande är ordet. I varje avseende motbjudande. Jag vill inte ens prata om det. Titta på den där dörren. Alla skeppets dörrar har en vänlig och solig design.
det är för dem ett nöje att öppna sig för er och en tillfredsställelse att sluta sig igen i vetskap om att ha gjort ett gott arbete. Stäng, stäng, stäng! Avskyvärt, sant. Följ med nu, jag har blivit ombedd att ta er med upp till bryggan. Arbetsglädje är ingenting att tänka på för min del. Ursäkta, men vilken regering äger det här skeppet? Titta på den där dörren. Nu tänker den öppna sig igen. Man kan känna det på den outhärdliga doft av självbelåtenhet som plötsligt börjar fylla rummet. Mm. Följ med nu. Tack. Marknadsavdelning vid Sirius Cybernetics Corporation. Vilken regering äger det här skeppet? Låt oss bygga robotar med riktiga människopersonligheter, sa de. Och jag fick bli försökskanin. Jag är en personlighetsprototyp. Det märks kanske. Jag hatar den där dörren. Mm. Hoppas ni inte blir nedtagna av mig. Ursäkta, vilken regering är det som... Ingen regering äger det. Det är stulet. Stulet? Stulet. Av vem då? Seyfried Beeblebrox. Seyfried Beeblebrox? Ursäkta, har jag sagt något fel? Ursäkta om jag andas också. Men det gör jag ju aldrig, så jag undrar varför jag säger det egentligen. Åh gud, vad jag är deprimerad. Här kommer ytterligare en av dessa självgoda dörrar. Livet. Tala inte med mig om livet. Stäng, stäng, stäng! Och här kommer nyheterna som sänds över subetavåglängderna till hela galaxen, hela tiden. Och vi säger ett stort hej och hallå till alla intelligenta livsformer, var de än befinner sig, och till alla andra också. Det gäller att gnugga knölarna lite extra, eller hur, gott folk? Och självklart, den stora grejen ikväll är den sensationella stölden av den nya prototypen för oändlig osannolikhetsdrift. Och tjuven är ingen mindre än den galaktiska presidenten Seyfried Beeblebrox. Och frågan som alla ställer sig är givetvis, har store Zeta flippat ut för gott? Beeblebrox, mannen som uppfann den allgalaktiska gurgelbrännaren. Alla svår för detta förtroende fifflare. En gång beskriven av Jock Heidi som den bästa banjen efter Big. Nyligen vald till den sämst klädda tänkande varelsen i det kända universum för sjunde året i rad. Har han någonting att komma med till sitt försvar? Vi frågade hans privata hjärnvårdsspecialist, Gögg Halfrott. Ja, du vet, Seyfried är en häftig snuppe, va? Så att han gör som han vill. Trillian, varför stängde du av? Jo, Seyfried, vänta lite nu. Jag kommer att tänka på en sak här. Ja, men vi plockar ju upp de där snubbarna i sektor. Seyfried, vill du vara snäll och ta bort handen där? Nej, nej, nej. Och så den andra också, tack. Och så den där, så... Så. Trillian, vet du inte att jag skaffade mig den här extra handen bara för din skull? Det tog 6 månader att få den att växa ut. Men det har varit värt varenda minut. Vi plockar alltså upp dem i sektor Z, Z9, plural Z, alfa. Säger det dig ingenting? Nej, i stort sett. Nix. Ja, men det var ju där du plockade upp mig första gången. Vänta, jag ska visa dig på skärmen här. Så. Mm. Där är det. Vadå? Där? Ja, men det är ju otroligt. Hur är helsike kommit dit? Osannolikhetsdriften. Vi passerar genom varje punkt i universum samtidigt. Jo, ja, det vet jag. Men det här är väl ändå ett lite väl häftigt sammanträffande. Det här måste utredas. Dator? Hej och hallå! Gud, stöd. Jag vill att ni ska veta vilka problem det än må vara. Jag satt här för att lösa dem. Ja, förresten, jag tror jag tar ett papper istället. Naturligtvis, jag förstår. Men om ni någon gång behöver... Nej, men håll snattra. Okej då.
Trillian, hör på nu. Skeppet plockade upp dem alldeles själv, var det inte så? Jo visst. Bara det ger oss en hög osannolikhetsfaktor. Dessutom plockade de upp dem just i det området. Ytterligare en hög siffra. Plus att de inte var rymddräkter. Vi plockade alltså upp dem inom de kritiska 30 sekunderna. Ja, jag har en siffra på det här. Sammanlagt får vi en osannolikhetsfaktor på... ja, det är mycket hög i alla fall. Men inte oändlig trots allt. Var plockade vi upp dem? Vilken nivå? Oändlig osannolikhetsnivå. Ja, det innebär att vi fortfarande har väldigt stor skillnad i osannolikhetsnivåer. Du! De är på väg hit upp nu. Med den där hopplösa roboten. Mm. Kan vi få in dem på någon av monitorerna? Ja, visst, det tror jag nog. Och så har jag förstås dessa hemska smärtor i alla dioderna på vänstra sidan. Jaså, verkligen? Ja, bättre att få dem utbytta, men givetvis är det ingen som lyssnar. Ja, det kan jag tänka mig. Milde skapare, jag tror inte mina ögon. Safer people, Brox. Jo, jag tackar. Otroligt. Oh, nej, det här är för mycket. Jag fattar ingenting. Safer, jag tror jag drar mig tillbaka en stund faktiskt. Det här kommer att bli någonting helt extra storartat. En vegansk snöleopard skulle kissa på sig. Och bara se mig sitta här så fullkomligt avslappad. Helt sanslöst, totalt avspänd. Kommer det vara en miljon poäng av 10 möjliga för bara stilen. Har det så trevligt, Seifor. Ja. Vilken är alltså den mest nonchalanta stolen att sitta försjunken i arbete i? Du vill väl se främlingarna nu? Vill du att jag ska sitta i ett hörn och rosta? Eller falla i bitar stående? Visa in dem, Marvin! Kör fort. Läget. Kul att du kunde komma förbi. Seifert, festligt att du är här. Du ser ut att må strålande. Mm. Det var ett snyggt skepp du har lagt det till med. Och den där extra armen, mycket, mycket klädsam måste jag säga. Vad menar du att du känner den här typen? Känner honom? Han är... Seifert, det här är Arthur Dent. Jag räddade honom när hans planet gick i bitar. Fint. Chowther, kul att du kunde komma. Och Arthur, det här är min... Vi har träffats. Vad sa du? Har vi? Vad menar du med att ni har träffats? Det här är Seifert Beeblebrox från Betelgeuse 5. Jaha. Och inte någon jävla Martin Smith från Croydon. Men det skiter jag i, för vi har träffats. Eller hur, Seifert? Eller ska man kalla dig Phil? Vad är det här? Du måste nog ge mig någon ledtråd. Jag har ett uruselt minne när det gäller olika arter. Som... Det var på ett party. Det tvivlar jag på. Arthur, nu får du ta och lugna ner dig. Det var på ett party för 6 månader sedan i London, England, på jorden. Islington. Just det. Säg inte att du också har varit på den där lilla hopplösa planeten. Klart. Jag inte har. Nu säger jag kanske. Titta in som hastigast en gång. Arthur, du kanske kan förklara det här för mig. Mm. Det var så här, vet du. Det var en tjej på det här partiet som jag hade gått och tittat på i flera veckor. Ja. Trevlig, vacker, förödande intelligent. Vet, som hade allt som jag hade drömt om att hitta hos någon. Ja, och? Och just när jag har lyckats få henne för mig själv en liten stund, då klampar din polare in här och säger: tjena sötnos, stråka den här snubben ut. Kom och snacka med mig istället. Jag kommer från en annan planet. Och sen såg jag henne aldrig mer. Seifert. Ja, han hade visserligen bara 2 armar och 1 huvud just då och kallade sig för Phil. Men du måste hålla med om att han faktiskt var från en annan planet. Men... Trisha... Macmillan...
Vad gör du här? Samma som du, Arthur. Jag lyftade. Trots allt, har man ett betyg i matte och ett i astrofysik så får man välja mellan det och soppkön. Så vad skulle en fattig flicka göra? Jag är hemskt ledsen att jag inte kunde komma till den där lunchen den där dagen, men jag satt fast i ett svart hål hela förmiddagen. Ford, det här är Trillian. Hej, Trillian. Hej. Där är Ford, min halvkusin. Tre av våra mödrar är samma. Trillian. Ja. Kommer att bli så här varje gång vi använder den oändliga osannolikhetsdriften. Mycket möjligt, är jag rädd. Seifert. Ja, vad vill du, Seifert? Jo, jag har hällt upp en verkligt stor grogg åt oss, Seifert. Åh, jo, jag tackar jag, Seifert. Ja, hej på dig då, Seifert. Hej på dig själv, Seifert. Där satt den. Där satt den verkligen, Seifert. Tack ska du ha, Seifert. Ja, tack själv, Seifert. Kommer våra hjältar att få njuta av en lugn och skön kväll till slut? Hur kommer de att klara av sina nya sociala roller? Kommer de att överleva det fruktansvärda raketangrepp som kommer att riktas mot dem cirka 3 minuter in i nästa episod? Det får ni veta i nästa veckas avsnitt av Liftarens guide till galaxen. Radioteatern gav andra delen av Liftarens guide till galaxen av Douglas Adams i översättning av Thomas Tidholm. Musik: Stefan Nilsson, Janne Schaffer, André Ferrari, Ted Walter och Bertil Goldberg. I rollerna: berättaren Sven Wolter, Accident Anders Malmberg, Ford Prefect Peter Hyttner, Trillian Jessica Sandén. Som Vogonen och Seifert Bibelbrox hörde vi Helge Skog, androiden Marvin Ulf Johansson, vakten på Vogonskeppet Björn Jedda, radiorösten Lotti Ejebrandt. Eddie Skeppsdatorn spelades av Ulf Isenborg. Musiktekniker var Ove Bergvall, inspicient Mike Dehan.